explosion. Vitt och vi tar dem som en vulkan. Det blir en explosion. Sparar inte på krutet. Kämpa för mot till slutet. Vi vet vad vi vill och gör så gott vi kan. VIF, VIF, vårat röda vita lag har en slitstark kedja där ingen länk är svag. Vi vet att vi har ett bra försvar, ett mittfält som allting tar. VIF, VIF, vårat röda vita lag. VIF, VIF, visst blir det seger idag. Rödvita faran, inget kan hindra stora ballast gäng. Bollen i luften, jubel på läktaren när vi tar poäng. Sparar inte på krutet, kämpar för fullt till slutet. Vårat röda vita lag har en slitstark kedja där ingen länk är svag. Vi vet att vi har ett bra försvar, ett mittfält som allting tar. VIF, VIF, vårat röda vita lag. VIF, VIF, visst blir det seger idag. Hälsa på i Degerfors och det är en och en halv vecka knappt kvar till allsvenska premiären mot Malmö FF och Sören Kratz nu, som tränare i Degerfors här. Hur känns det nu då? Ja, för varje dag som går så börjar man ju bli lite mer och mer spänd klart, men vi i Degerfors är väldigt förhoppningsfulla att möta Malmö FF. Dels möter vi en av seriefavoriterna och vi gör allt att vinna, så jag tycker det var ett bra läge. Degerfors har ju klarat sig ganska bra mot Malmö tidigare år nu. Ja, förra året var det inte så bra. Då var det 2-6 i baken, kommer jag ihåg. Så att det är väl ingen risk av våra spelare underskatta Malmö FF efter 9 april, det tror jag inte. Nej, men borta gick det bättre då? Ja, ja, man förlorade med 1-0 på straff i slutet. Det var premiären. Ja, det var premiären då. Ja. Men det var Skånelagen överhuvudtaget som man spelade rätt så hyfsat mot. Ja, jag tror man har plusstatistik på Skånelagen föregående år. Så jag hoppas vi har det även det här året. Men det är en rejäl revansch att utkräva då nu i premiären. Om vi tittar lite ut på planer så är knappt en och en halv vecka kvar och snö fortfarande. Ja, men vaktmästaren här sa ju när vi kom in här att på söndag är den ren, så vi tror på Leif Lidefors och kompani att de får rätt och kan spå väder bra. Annars har ni varit iväg och fått prova på fina gräsplaner nu. Ja, vi var ju i Portugal i Troja, 4 mil söder om Lissabon, och det var sommarplaner och en mycket fin vecka. Ja, det syns på det. Du är så brun och grann också. Ja, det blir ju det när man har fördel att ha ett jobb som man får vistas utomhus fast man jobbar, och det är en stor fördel. Förberedelserna, den här vintersäsongen nu då, hur har det funkat bra för dig? Ja, vi har ju varit på en grusbana som vaktmästaren gjort i ordning alla pass i här, och det kan vi inte skylla någonting på. Och som inte har varit så jättebra, det är ju träningsmatcherna, men vad som är bra är ju att det har blivit bättre för varje gång vi har spelat, så att det går åt rätt håll tycker jag. Ja, nu när vi pratar med er så är det då en helg mellan. Ni ska ner till Skåne nu i helgen. Ja, vi har Landskrona genrep. Vi la ju där för vi visste att det skulle vara gräs då. Och som är lite oroande är att vi fick lite magsjuka med oss sen från Portugal. Så att jag hoppas vi kan ha det bästa laget på lördag, men jag är inte helt övertygad idag. Börjar du på veta nu ungefär hur premiärelvan ska se ut? Ja, vi har ju använt bara, jag tror det var 16 spelare på 3 matcher i Portugal, så att i stort har jag det klart. Var är det mest konkurrens? Målvaktssidan är stor konkurrens. En av backarna är konkurrens. Och mittfältet är mycket stor konkurrens. Det är 6 stycken som slåss om 3 platser. Så det är en bra sits för en tränare. Det innebär bland annat att de 2 där fram, det är klart med Ulf Ottosson och Andreas Andersson heter han. Det heter han, ja. Om de 2 är pigga så spelar de 9 april. Det är bombsäkert. Du säger att träningsmatcherna har varit lite si och så, men gått bättre och bättre. Ja, vi börjar ju mot 2-2, 2-2, ett Dikon 1-lag som vi bör slå tycker jag. Sen mot slutet här så slog vi Kalmar FF, en av seriefavoriterna till Dikon 1, var med 1-0 här. Och sen slog vi ett norskt tippelag med 3-0 Kongsvinger i söndag, så att det går åt rätt håll.
Vad har ni för förväntningar annars resultatmässigt på säsongen? Ja, jag har sagt att kan vi undvika kval, jag är väldigt nöjd som tränare för att Degerfors gjorde en mycket bra säsong förra året och kom åtta, så att kan vi återupprepa den placeringen är jag i alla fall mycket nöjd. De andra lagen i Allsvenskan nu, vilka ska ni ha efter det tror du? Ja, det är omöjligt att säga om, men klart nykomlingarna bör ju vara med där nere. Plus Västra Frölunda är ett lag som man hoppas ha i kring sig, och sen är det ju vi och någonting mer. Det är väldigt svårt att säga. Vem vinner serien? Ja, det blir IFK Göteborg eller AIK. Jag tror AIK kan överraska i år. De har sett stabila ut i träningsmatcherna. Med dina spelare annars, du har ju några nyförvärv. Hur har de sett ut? Ja, vår målvakt Ulf Karlsson som är ny för år har blivit bättre och bättre och kommer att ge Dan Larsson en match om första platsen. Det är jag ju säker på. Jonne Rölund kom hit och var ganska otränad, har tränat upp sig och gått ner 3 kilo vikt. Så att han börjar se ut som en fotbollsspelare han också, så att det kan bli bra det här. Ja, för han har mycket fotboll inom sig också. Ja, Jonne är ju han har alltså mest allsvenska match i vårt lag, men är bara 23 år, så det visar om han har varit med om under sin karriär. Varför tror du att han på sätt och vis har fått ett rykte om så har inte riktigt räcka till? Är det att förväntningarna har varit enormt stora på honom länge? Ja, han kom ju fram som 16-åring här och var proffs i Anderlecht, Manchester United. Kommer hem som 17-åring till Norrköping, vinner SM-guld det första han gör. Så han trodde väl livet skulle vara så där, men det kommer över motgångar och det har Jonny haft under ett par år nu. Fast samtidigt har han ändå spelat i OS-landslaget, U21-landslaget, så att jag tror Jonny har hunnit fatta sig själv på något sätt och det kommer han att visa stora valla publiken här ute, det tror jag. Tror du att det är en miljö som han kan trivas i? Ja, Jonny trivs när det är fest och mycket folk, och det är i alla fall varannan här, det vet vi ju. Här ute på Stora Valla är det ju en 5, 6, 7000 och då kommer Jonny vara i hög form, det kan jag garantera. På spelet mot det som var i fjol, kommer det att bli något annorlunda tror du? Era taktiska uppläggningar? Nej, det tror jag inte, på grund av att man från sommaren till hösten så var Degerfors tror jag 5 eller 6 i Allsvenskan, och jag kommer inte ändra speciellt mycket på det, utan jag kommer utveckla det spelet ytterligare, för att då var man väldigt bra. Sen du var här sist, är det liksom så du känner att det blir en naturlig fortsättning? Man har inte ändrat på allt för mycket som du var med och byggde upp förra gången? Ja, spelstilen är inte alls likadan, för då spelar vi ju med 4-4-2 här, men på grund av våra importerade spelare så har vi ju rättat oss lite grann efter dem här, och jag tror han är tvungen att göra det för att få max ut av de spelarna. Kommer de också att spela en framträdande roll i laget i år? Ja, det måste de göra. Gör de inte det, då kommer vi åka ur serien, så att de tre har en oerhört press på sig, men jag vet att då trivs de och då är de som bäst, så att de är väldigt viktiga för Degerfors IF. De har väl också sett rätt så bra ut i träningsmatcherna? Ja, de har blivit bättre och bättre ju grönare och finare var ute, va? Och de är bra, det vet vi, så att jag är inget orolig på den punkten. Hur går det nu då mot Malmö FF? Ja, jag är odugl att tippa, så att jag säger inget resultat, men jag kan ju lova att vi kommer att sälja oss dyrt, en sak som är klar. Sen hur långt det räcker, det vet jag faktiskt inte, vi får se här. Men det var ett bra läge, vi har allt att vinna, inget att förlora. Men söndag 9 april så är det fest på Stora Valla i alla fall. Ja, det är det ju, för då är det allsens fotboll och då blir det fest, och vi ska hoppas att vi kan glädja vår hemma. Men glöm inte att Malmö är de stora favoriterna i årets allsvenska, så det blir inte lätt för oss. Vi ska önska dig lycka till och hela laget, och vi ska försöka på lokal-tv i Kristinehamn och följa hur det går för er. Och vi ska göra vad vi kan, om ni bjuder till vad ni kan, så tror vi att det kan bli en rolig vår här. Ja, det lovar jag, att vi ska göra så mycket vi kan, sen hur långt det räcker. Vi får aldrig glömma att vi har en motståndare också, men vi kommer att sälja oss dyrt i varenda match, det kan jag lova. Mm. Låter bra. Tack ska du ha. Tack. Ja, ute på byn i Degerfors, 2 killar som är ute och njuter av vårsolen här nu. Hur är det med er? Ja, det börjar väl rätta till sig efter en maginfluensa vi fick ni i Portugal, en hel del av oss. Ja, det är tydligen många som har varit dåliga av er. Ja, det är väl, det kan vara 7-8 stycken som har drabbats av någon sån här magvirus eller maginfluensa. Vet ni något vad det är för något? Ingen aning, vi har tagit 1 prov. På en av oss. Och där får vi svar på idag eller imorgon. Alltså. Vi vet inte riktigt vad det är. Men ni ser inte allt för krassliga ut ändå? Nej, då, men några kilon har man ju tappat, de som åkte på. Alltså. Men det tar man nog snabbt igen.
Henrik Berger och Ulf Ottosson. Annars börjar den här premiärtempen att stiga annars, förutom den här riktiga nu som ni åkt på i samband med magsjukan. Ja då, det gör det att det krisar sig upp när det ju närmare den kommer. Märker ni av nu när ni är ute och går att det är många som vill prata fotboll? Ja, det är helt klart. Det är en viss stämning. Fast det kommer bli värre in på nästa vecka här. Hur har det funkat annars nu i träningsmatcherna för dig? Ja, det har gått bättre och bättre nu, så jag ser med tillförsikt fram på den här säsongen. Så. Och du börjar på att göra rätt för namnet mål Otto igen? Ja, det har väl blivit något mål i alla fall. Hur många blir det nu på den här allsvenska säsongen om du får vara hel och allt funkar? Jag har inte satt upp några sådana mål, utan det bara går bra för lag. Och det är kul om du får lyckas peta in några mål. Och du ska slåss om plats på mitten. Ja, det blir stentufft. Det blir det. Det är många som är bra och i bra form. Så det blir inte en helt lätt uppgift, men jag ska göra allt för att ta en plats där. Vad har ni för målsättning annars i laget nu då? Är det att undvika kval eller? Ja, vi har väl inte satt upp någon sån här gemensam målsättning, men bättre än 8 i alla fall. Det ska vi klara. Ja, och då behöver den definitivt inte kvala, men klarar det? Nej, det ska vi inte göra. Ni då som är Degerfors grabbar från början och varit med, ja, och sett det här länge. Och en allsvensk premiär i Degerfors, det måste vara en av högtidsstunderna i livet här. Ja, det är det en tanke på från januari när jag satte igång med det här hårt köra grusplaner och kyla, så det där sikten har. För det är ju antingen rätt fantastiskt att ni är så många äkta Degerforsare i laget. Ja, det har varit en... Ja, det är det vi står och kännetecknas som, att en bruksort med många egna produkter. Så det... Finns det en riktig Degerforsanda? Ja, det finns det, helt klart. Och det är nog den vi lever mycket på, att vi hjälps åt och håller ihop i alla väder, om man säger så. Hur går det för de här nya killarna som kommer utifrån? Får de vara med något än? Ja, det smälter in bra. Det är för att tala en del. En sån här kille nu då, som Johnny Rödlund, som har kommit hit och som har egentligen är ganska erfaren. Hur har det gått för honom? Ja, i början så hade han en liten kul mage. Det hade han. Nej, men de hade ju vilat ganska länge av VSK. Han hade tränat på 3 månader och sen kom han hit och var lite otränad, om man säger så. Men ja, han har börjat komma igång också nu, så. Han har inte tränat bort, eller han har tränat bort det, så det är inte magsjukan som har tagit kulan det. Ja, men kulan är inte helt borta än, tror jag. Nej, det finns mer. Kanske skulle behöva slänga magsjukan. Ja. Ja, Malmö då, hur går det? Vinst 1-0 tror jag, målskytt Otto. Det är mitt tips. Ja. Vad säger du då? Jag tror på 2-1. Fast säger Henke gör 2 mål då. Ja, det är kul att det är, ser du optimistiskt och kul ut med premiär mot Malmö 9:e. Lycka till nu då. Tackar. Yeah.